Jag har haft kul i sommar. På min semester. Skönt att vi kan säga det. Att, jättekul. Det är bra semester i år. Det var inte dåligt. Jag vet inte om det är bättre med semester som kan komma. Men det var det i år. Så glad sommar. Och snart är det jul.